fast det är jättebra med er. Med mig är det toppen. Jo, nu sitter jag här hemma i mitt spa. Åh, gud. Det här är så jävla mysigt. Jag tänker just fram lite cola ifall jag blir törstig. Lite dipp, för det måste man ha när man relaxar. Och lite morötter och gurka såklart. Om ni hör att det rinner vatten så är det för att mitt kära badkar läcker. Så att vi får hoppas att vattnet inte har hunnit försvinna innan den här videon är slut. Jag måste bara börja med att smaka, alltså jag älskar det här. Det här är relaxing för mig. Det är exakt så här jag ska vara. Man ska bara sitta och bli helt mjuk i kroppen och käka något gott. Det som fattas blir lite skön musik. Det här. Nej, jag skojar bara. Skämt åsido. Nej, men alltså, när man ska relaxa så är det viktigt att man gör det man tycker att man blir avslappnad av. Jag hade lätt tyckt att, jag hade blivit avslappnad med lite skön sån där relaxing music. Varmt bad, lite snacks bredvid. Och hur är det klart? Ja, det hade ju varit ett plus om min pojkvän satt här också. För nu sitter jag här lite forever alone och har spa liksom. Men i alla fall. Jag ska visa er lite skönhetsprodukter. Som är relaxprodukter. Skulle jag säga. Jag vet inte direkt det konkreta ordet. Spa. Spa beautyprodukter. Jo, det är nämligen så att detta är ett samarbete med Glossybox. Alltså Glossybox, jag måste bara berätta att jag har sett det här förut, för några år sedan. Och det jag vet om Glossybox, det är att man prenumererar på dem. Det vill säga att man gör att varje månad får man hem en sån här jättefin box. Varje månad så är det olika teman. Och januari månad, det var spa beauty. Det tycker jag är skitcoolt att de har olika teman. Och som sagt, om du prenumererar på dem, det kostar per månad. Och så får du hem en sån här beautybox. Och jag menar, den här har ett värde av 1400 kronor. Men du betalar bara varje månad 159 kronor, det är ingenting. Och så kan du få hem produkter för 1400 kronor. Det är sjukt, alltså det är jättebra tycker jag. Nej men alltså, jag ser det här som något jättefint. Jag har fått Glossybox förut i julklapp. Så vi ska kolla vad som finns här i. Den öppnas så fint. Det ser ut så här när man öppnar den. Så. Och så står det här då, Beauty Spa, månadens tema. Och sen här bakom så står det vad alla olika produkter är för något. Och det tycker jag är jättebra för att jag har även prenumererat förut på en annan sån här slags box. Och det var inte alls bra tycker jag, för man fick bara hem massa produkter så står det inte någonting om produkterna. Därför tycker jag att Glossybox görs, och det tycker jag är skitbra. För då står det lite om varje produkt och så står det hur du ska använda dem. Det är alltså sjukt bra tycker jag. Ja, jag har fuskat att öppna det, om ni inte ser det. Okej. Jag kan självklart inte spoila allt för er. Men det jag kan visa, det är först denna mask. Och det är en pop-up beauty mask. Smoothing cheek mask. Alltså det är alltså en mask som ska göra ansiktet lent och fint. Och kan jag kolla exakt. Så att inte jag säger någonting fel här.
Ge huden en härlig fuktboost. Den här kitmasken återfuktar och lugnar huden och bevarar dess elasticitet. Mm. Passar alla hudtyper, rengör ansiktet, lägg på masken och låt vara i en kvart till 20 minuter. Assmidigt. Så det här ska vi självklart använda ikväll. Sen har vi... Här har vi bra grejer. Det här ska vi också använda ikväll. Den ser ut så här och det är av ett jättefint märke som heter Avant. Ska vi läsa vad Avant är då? Jag vet att det är en kvällsmask, vet jag. Då står det Avant. Det står lyxig anti-aging nattkräm för ansiktet och området runt ögonen som hyaluronsyra som förnyar huden på djupet. Ja, det låter som lyxiga grejer. Sen har vi den också. Sen kan inte jag spoila mer utan det får ni se om ni själva beställer en sån här. Det är Nip plus Fab. Och det här är en... Det står 3 effekt i en ansiktsskrubb som rengör, jämnar ut och exfolierar huden med hjälp av glykosyra, salicylsyra samt fina peelingkorn. Huden stramas upp samtidigt som porerna rengörs med en fräsch doft av grapefrukt. Ja, ni hör ju själva, det är jättefina grejer. Jag måste fylla på vatten lite bara. Nu börjar det bli kallt här. Det jag tycker att Glossybox faktiskt framför väldigt tydligt är att man måste stanna upp vardagen och kunna ta hand om sig själv. Och därför tycker jag att de har gjort det så perfekt den här månaden som januari, att de gör en spa-box. Det är så klockrent. För just januari, det är då allting ska starta igen. Du ska börja jobbet igen och det är stress hit och stress dit. Det vill man inte. Då måste man stanna upp och ta en riktig spa-dag. Så bara lägg dig i badet, lyssna på lite härlig musik, käka någonting gott och bara ta hand om dig själv. För det är viktigt, det är jättemånga som glömmer det. Man måste ta hand om sig själv. För att om du inte kan ta hand om dig själv så kan du garanterat inte ta hand om andra i din närhet. Så det tycker jag är jätteviktigt och jag tycker att alla människor där ute måste tänka på det och börja stanna upp ibland vardagen och bara ta hand om sig själv och njuta. Så därför tycker jag verkligen att ni alla borde prenumerera på Glossybox. För att få en liten vardagslyx, nej månadslyx heter det. För att få en liten månadslyx en gång i månaden. Jag tycker det är klockrent. Och just den här januariboxen, den tog slut på 10 dagar. På 10 dagar försvann den här boxen, då fattar ni ju omtyckt den är. Asbra produkter och jag tycker det är kul att man får nya produkter varje månad och att det står en beskrivning om varje produkt, vad det är för något och hur man ska använda det. Jag är jätteglad att jag fick min lilla spa-dag idag. För att jag ska nämligen berätta vad som hände igår. Det var så sjukt roligt. Jag och min kille Mattias, vi tänkte såhär, åh vad mysigt. Vi slår oss ner i badet och kollar på lite serier till. Som sagt, man behöver ha relaxing time i sin vardag. Så vi tänkte, perfekt, vi gör det. Jag startar på vattnet, sätter igång vattnet, full värme. Kommer vattnet. Jag går iväg, gör mitt, han går iväg, gör sitt. Sen när vi kommer ner hit och sätter oss på badkaret, då är det kallt. Och jag bara, åh, känner hur jag börjar bli såhär, blir arg. Så jag bara, okej, men skitsamma, vi duschar och så går vi och lägger oss. Mm. Så går vi upp och så ska vi ställa oss i duschen. Då är duschen iskall fast att jag har på full värme. Och så går jag upp till duschen på övervåningen. Den är också iskall. Och så går jag till duschen högst upp i huset. Den är också iskall. Jo, men då visade sig att varmvattnet till oss hade tagit slut. Eller, den hade inte tagit slut men den försvann över en kväll. Det är jätteskumt. Varmvattnet försvann alltså över en kväll. Nu är den tillbaka som att jag sitter här och har mitt spa. Mitt spa. Nickis spa. Jag tycker även att det är sjukt kul att Glossybox har gjort det här konceptet. Och eftersom att jag tycker att det är så jäkla kul så har jag självklart en rabattkod till er som är Nicky20 som ger 20% på boxarna. Alltså, hur, det kan inte bli bättre tycker jag. Just eftersom att jag tycker att alla där ute borde pausa sin vardag och spara lite.
Sen vill jag också säga att alla månader är ju olika. Det vill säga att den här månaden så fick jag hem spa-produkter. Skönhetsmasker och lite sånt jättehärligt skönt. Nästa månad kanske är att du får hem hårprodukter eller sminkprodukter. Alltså eller nagelprodukter. Alltså du kan få allt möjligt. Och det är det jag tycker är så himla fascinerande med dem. Är att du får lite smått och gott. Jag måste bara nämna också, jag längtar massor till februari glossyboxen. För alla kommer att få en liten specialsak med tanke på att det är kärlekstema. Så jag är ju skittaggad. Jag är astaggad på februariboxen. Spännande. Jag måste bara berätta det roligaste någonsin också. Det att jag är inte jätteskarp när jag kommer till träning. Eller alltså träning, jag är inte jätteduktig på att träna och så. Jag var förut, jag var ganska duktig på att träna, men inte längre, det har försvunnit helt. Men jag var tränare igår och jag har så sjuk, och då menar jag sjuk träningsvärk. Så jag kan knappt gå. Alltså det ser ut som att jag bajsat på mig när jag går. Alltså i alla fall jätteroligt när jag går, det är nästan pinsamt. Jag hoppas i alla fall att ni tyckte att den här videon var mysig. Jag tyckte i alla fall att det var jättemysigt. Jag hoppas att ni tycker att det var trevligt och mysigt. Och tycker ni det så får ni jättegärna ge en like. Eller så får ni jättegärna följa mig på Instagram här. Och så syns vi i nästa video helt enkelt. Ha det bäst!